hedder Claus, jeg kommer fra Danmark, og jeg kunne godt... min fråga er, hvordan Lund og samhället her i Lund og kirken her i Lund kan tage godt imod flygtningene fra Syrien, fra Nordafrika, der kommer her med tog til Sverige. Hvordan hjælper vi dem? Ja, Claus, flyktingfrågan er en akut og vigtig fråga. Och då undrar vad kyrkan i Lund gör för de här problemen. När det gäller Lund så kan man ju avse Lunds pastorat, kyrkorna här i Lund. Och den frågan bör egentligen då ställas till de som arbetar med de frågorna här i Lund. Och det är präster och diakoner här i kyrkan som har olika saker på gång. Jag själv jobbar egentligen mer med Lunds stift, det vill säga kyrkorna i hela Skåne och Blekinge. Och där är det just nu fokus på Malmö, där man ställer kyrkor i ordning för provisoriska övernattningslokaler. Där man från kyrkans sida finns på plats på järnvägsstationen för att stödja dels flyktingarna som kommer, men också hjälpa alla dessa människor som kommer med olika kassar med mat och kläder och pengar. Och människor som vill hjälpa till helt enkelt. Där hjälper kyrkan till väldigt mycket. Som en del i Svenska kyrkan så är vi också på plats runt Medelhavet och i länderna där det är som svårast och hjälper till i flyktingläger med tält, filtar, mat och mycket annat. Så kyrkan är aktiv på plats där problemen uppstår i Europa och här på plats på hemmaplan i Skåne och Blekinge på olika sätt i olika församlingar.